Hej och välkommen till den 39:e uppgiften för höstens högskoleprov 2015. I den här uppgiften kommer vi att använda följande diagram som jag förklarade i uppgift 38. Så titta på den filmen om ni är osäkra på hur man utläser det här diagrammet. Men några av sakerna vi ska komma ihåg är att enheten här är i tusentals riksdaler. Det vill säga till exempel här 900 på axeln betyder alltså att vi har 900 000 riksdaler. Och det här var svensk import. Vi hade en liten hjälpruta här som förklarade vad de olika strecken betydde. Och sen hade vi årtalen här nere då. Och vi kom ihåg att inte alla årtal var utmarkerade utan ibland fick vi uppskatta lite var vi trodde att årtalen skulle ligga. Så vi går till uppgift 39 då som lyder. För vilket av följande år gäller att importvärdet av livsmedel utgör mindre än hälften av Sveriges totala importvärde samtidigt som det totala importvärdet var större än 1,2 miljoner riksdaler? Och sen har vi givits ett antal år. Så det här var ju en väldigt lång komplicerad text som egentligen frågade efter två saker. Och när man får en sån här uppgift som utformar på det här sättet så är det oftast för att de vill att ni ska läsa det, bli förvirrade och sedan se om ni faktiskt löser den. Men vill man lösa en sån uppgift så är det bara att ta ett djupt andetag och så får man helt enkelt markera den viktiga informationen som ges i texten. För vi vet att det finns två krav som de frågar efter här. Vi ska söka ett år då importvärdet av livsmedel ska vara mindre än hälften av det totala importvärdet. Samtidigt har vi ett krav att det totala importvärdet, så det totala, det måste vara större än 1,2 miljoner riksdaler. Så det första jag skulle göra här, det är att se om det finns någon av de här årtalen som inte har det totala importvärdet större än 1,2 miljoner riksdaler. Anledningen till att de har lagt till den här sista delen är troligtvis att en eller flera av de här åren inte uppfyller det här. Och då är det bra att utesluta de åren snabbt. Så vi går och kollar i grafen här. Jag ska skriva upp årtalen igen. Så vi hade 1756, 1769, 1778 och 1788. Så vi hittar 1769, då kan vi se, här har vi då 1769 och då har vi ungefär 1 500 000 riksdaler, vilket är större än 1,2 miljoner, så den får vara kvar. Nästa då är 69, ja, det var den vi tog, 56, ska vi se, då har vi 56 här, också större än vår 1,2 miljoner, så den är också kvar. 78 har vi här. Den skulle jag nog säga är under faktiskt. Så vi testar, vi gör en snabb uppskattning här. Jo, så redan nu skulle jag alltså uteslutit 1778 som ett rimligt alternativ eftersom att det inte uppfyllde det en av de krav vi hade då. Och sista årtalet är 1788, vilket vi kan se här. Och det uppfyller kravet att vara större än 1,2 miljoner. Så vi kollar redan nu, alternativ C kan vi utesluta. Men nu ska vi alltså se när importvärdet av livsmedel utgjorde mindre än hälften av det totala importvärdet. Så vi vet att den här grovt streckade linjen är det totala importvärdet och den här streckade här är livsmedel. Det vi ska göra nu är att försöka avgöra när livsmedelsimporten var mindre än hälften av den totala importen. Så vi börjar med att kolla. Den totala importen här 1756 låg på ungefär 1300. Samtidigt som livsmedelsimporten låg på 800. 800 är mycket större än hälften av 1300. Vi vet att 800 gånger 2 blir 1600. Så det är alltså nästan här uppe. Så det vill säga mer än hälften. Det är alltså inte det här årtalet vi söker. Och det här var ju bara en snabb räkning. Ni kan se att till exempel då 56 ligger inte precis vid 1300. Och även då för livsmedelsimporten låg inte precis på 800, men det gjorde det snabbt att räkna för att jag kan ganska snabbt ta 800 gånger 2, men det går även att visuellt utläsa det för att hälften av den här totala importen är alltså mitt emellan här och botten av grafen, så det borde ha varit någonstans här, men vi kan se att det är högre då. Så det går även visuellt att göra det, och för vissa av er kanske det går snabbare att göra den här metoden när ni istället försöker se och avgöra var mitten av grafen är. Så jag kan ta ett exempel på 69 då. 69 ligger här uppe och här är botten. Det vill säga att hälften
borde vara någonstans här. Och vi kan se att importen av livsmedel är större än hälften. Så det här gick ju väldigt snabbt, och för många av er så kanske det här faktiskt är den mest effektiva metoden. Men testa er fram och se vad ni själva känner. Jag kan göra det igen här, 88 då. Vi uteslöt ju 69 här eftersom att det var större än hälften, så det måste bli 88. Men vi kan visa det igen då. Så här har vi mitt botten och toppen där. Så mitten bör ligga någonstans här skulle jag uppskatta. Och vi kan se, det är mindre än hälften. Rätt svar är därför D, 1788.